God morgon Selma. God morgon prinsessan. God morgon YouTube. Idag ska du få hänga med mig hela dagen. Som vanligt. Jag har ett paket som kommer idag, så jag tänkte visa er det, för att det är mina bästa hårprodukter. Och jag måste tipsa er om det. Jag behöver städa lite. Lite smågrejer. Jag ska till gymmet ikväll. Och det är fredag idag. Och på fredagar så är det inte mycket folk på gymmet. Så jag tänkte att jag kanske, om där är lite folk, kan filma lite av min gymrutin. Vi ska träna ben idag. Men jag har precis gått upp i alla fall. Så jag ska göra mig lite frukost. Och jag är så sugen på stekt ägg. Så jag tänkte jag ska göra någon form av macka och ha stekt ägg på. Jag brukar ju dricka kaffe på morgonen, men den här veckan så har jag varit så jävla sugen på te varje dag. Så jag köpt lite olika smaker dagligen. Men idag så får det bli English breakfast tea. Jag behöver bara ta ett nytt ljus. Jag brann upp ett helt igår. Här har vi. Jag blev ju så jävla deppig när det är så här mörkt på morgnarna under hösten och vintern. Så jag försöker få in lite ljus i hemmet i alla fall. Och försöker göra det lite mysigt och tända ljus. Och låtsas som att det är mysigt med mörkret på morgonen. Men det är det verkligen inte. Nej, vad fan, den slocknade också. Okej, försök nummer två. Kom igen. Börja brinna, börja brinna. Jag har lite Halloween-ballonger här bak, för att igår så gjorde jag den här Halloween-livestreamen. Ni får se videos lite i efterhand, för att jag redan nu i oktober så behöver jag liksom börja förbereda inför julkalendern som kommer i december. Så jag behöver liksom så här filma och vlogga lite mer än vad jag vanligtvis gör, så att jag har material att lägga upp, så att jag kan påbörja julkalendern lite innan, så att jag hinner med att redigera och sånt här. Annars så hinner jag verkligen inte med att filma och redigera, så att ni får en video varje dag i december. Så det är lite så här små fix redan nu för att hinna med allting i slutet. Men ja, jag har låtit ballongerna sitta kvar där, för att jag vill typ inte så här sticka i sönder dem, för att katterna blir så jävla rädda när ballongerna går sönder. Så jag tänkte jag låter dem bara där tills de, alltså luften går ur själv typ. Och sen här har vi pumpan som jag karvade. Men nu så ska jag ta och göra min hudvård. Idag vill jag ha på mig typ myskläder, för jag ska bara vara här hemma och strosa runt. Jag tror att jag tar bara svart t-shirt och mjukisbyxor. Sådär. Så här är allt som jag har köpt. En sak är faktiskt nytt. Alltså, det var ganska länge sedan jag beställde det här. Det var när Kix hade något erbjudande. Och sen plus jag hade själv någon rabattkod. Så jag hade glömt bort att jag ens hade köpt den här. Men det här är i alla fall Colourwow's Raise the Root Thickening plus Lift Spray. Och jag har hört så himla mycket bra om den här. Jag köpte så här mini bara för att testa liksom i början ifall jag inte skulle gilla den. Och vad jag har sett på TikTok så ska den här ge liksom helt magisk volym. Jag tänker jag kan testa den nu faktiskt. För att jag har, alltså som ni säger, jag plattar i håret och då blir det liksom helt slickat. Det är noll volym i mitt hår. Man kan använda den både på blött och
torrt hår. Så vi testar här. Jag vet inte om man ska massera in det eller vad man ska göra faktiskt. Kanske få lägga lite här också. Alltså alla på TikTok är verkligen så här bara wow, gud vilken skillnad. Och det där var inte så jätteimponerande, kan jag inte säga. Jag testar att jag låter den torka först här på denna sidan. Se om det kanske fungerar bättre. Testar att jobba in den. Alltså den torkar ju typ aldrig, så jag tror definitivt att när jag ska använda den så kommer jag använda den liksom på mitt blöta hår. Det var ju ingen jätte... Ja, inte särskilt imponerad. Men jag ska testa att använda den alltså när jag stylar håret. Så jag sprutar i den när håret är blött och sen liksom fönar. Och se om jag kan få lite volym då. För det här var ju inte särskilt imponerande. Det ser ju typ ut som innan. Jag visste jag kan göra liksom så här. Men då ser det också ut som jag precis har vaknat. Första intryck, nej. Men vi får se. Jag ska testa och styla med den. Men sen en annan produkt från Colora som är alltså världens bästa hårprodukt. Alltså det finns inget bättre. Jag älskar den här. Om ni vill ha glansigt hår. Särskilt om ni liksom har självlockigt hår i er själv. Och ni vill liksom göra det rakt. Men ni vill att det ska se väldigt glansigt ut. Så finns det två produkter som är alltså dreamteamet. Det är den bästa kombinationen. Första är då Dream Coat. Alltså jag har köpt två stycken för att jag som sagt är extra pris och jag vill ha hemma liksom. Jag hatar när den tar slut. Alltså det jag älskar med den här är att det liksom, det känns inte som man har någon produkt i håret. Så det, där är liksom ingen äcklig känsla i håret. Håret blir inte tyngre. Alltså det är som att man inte har haft någonting i. Det här är liksom både ett värmespray och styling produkt. Så man sprutar i en riklig mängd. Alltså man tar mycket mer än vad man tänker sig att man kanske behöver. Jag gillar att sektionera upp håret och spruta i. Och sen så fönar jag håret med en rundborste. Och håret blir så glansigt och fint. Och ja, det är en dröm. Och det gör jag ungefär efter var tredje tvätt. Så lägger jag i och använder den här. Älskar. Sen för att liksom avsluta när man har fönat håret och håret är färdigfönat och sånt här. Den här produkten. Philip Kingsley Styling Finishing Touch Polishing Serum. Jag har haft en mini test av den här. Och alltså jag har älskat den. Så nu egentligen köpte jag den stora för att den är snart slut. Och den här är så bra. Det står dock på den att man ska applicera den på blött hår och sen föna det. Det gör inte jag, utan jag använder den som ett sista steg. Och oftast tar jag en klick av denna och sen så tar jag typ en pump av en hårolja. Det spelar ingen roll vilken hårolja egentligen, alla håroljor är typ samma. Blandar ihop det och sen bara lägger igenom och håret blir så jävla glansigt, frissfritt. Alltså ja, den här produkten är så bra och det är också perfekt när man så här typ som idag, jag har inte stylat håret idag men håret kanske är lite frissigt och sånt och man vill få ner det, man bara tar en liten klick av det, den här och bara lägger ut i håret så blir håret liksom fint och glansigt igen. Men alltså själva kombinationen med Dream Coat och den här finishing serumet, alltså det är en dröm. Det här är den bästa stylingkombinationen som jag har hittat genom alla år. Den här är faktiskt inte så himla dyr och den är väldigt dryg. Som sagt, jag hade en mini och den har jag haft länge. Så det här är typ lite en budgetprodukt. Jag har aldrig någonsin hört någon prata om det här märket eller den här produkten. Men ja, jag råkade hitta den och jag hittade verkligen en sjukt bra hårprodukt. Jag får ganska ofta frågan, särskilt på Instagram och TikTok, om hur jag får mitt hår så glansigt. Och det är verkligen alltså de här två produkterna som gör all glans. Alltså jag
jag svär på de här två produkterna. Jag kommer länka dem i beskrivningen om ni är intresserade. Nu är det dags för mig att baka, för jag har fryst in bananer. De var alltså så här lite övermogna. Jo, vad äckligt det ser ut nu. Vi har fryst in dem. Och så ska jag använda dem till att göra banankaka. Jag kommer att ta ströbröd. Men jag ska använda det här också. Det här är såna här smulor från bananchips. Som jag har fått från Tilda. Jag får ju Selma. Okej, jag ska ha smör. Här är 75 gram. Jag ska smälta den i mikron bara. Sådär. Och sen mjölk. Jag har tyvärr bara lättmjölk. Men det får funka. Sådär, sätter jag åt sidan. Två ägg. Två deciliter socker. Och det här ska vispas pösigt. Sätter den åt sidan. 3 deciliter vetemjöl. 1 tesked bakpulver. Blanda ihop det här lite. Så ska jag ha i mjölet här i äggblandningen. Jag körde in lite sån här sil så jag kan sikta ner det. Blanda ihop det här lite. Jag mosar bananen så här direkt i glasflaskan. Sen här har vi, jag har glömt någonting, kanel. Fan, jag skulle haft i det i pulvret. Så nu häller jag i smöret och mjölken. Jag håller faktiskt på att titta på en ny kamera. Jag har länge haft lite tekniska problem med den jag har nu. Sen så vill jag liksom ha lite mer vidvinkel när jag filmar. Och jag ska läsa på lite mer och kolla lite recensioner och YouTube-videos om den här kameran som jag har hittat nu. Jag tror jag har bestämt mig för objektivet som jag vill ha. Jag behöver bara kolla lite mer på bildstabilisering och sånt. Men jag tror jag har hittat objektivet i alla fall. Och sen ska jag kolla lite mer på kameran. Men den verkar väldigt bra. Så kanske nästa år, någon gång i början på året, att jag kan uppgradera lite. Och den kameran har även bättre ljud, mikrofon. Det går inte att använda någon mikrofon till den här kameran jag har nu. Så jag är så taggad på det. Men jag måste bara göra lite mer efterforskning. Så att jag inte tar något dumt beslut. Och köper någonting som är dåligt. Då häller vi i smeten. Och så in med den i ugnen i en timme ungefär. Jag behövde lägga mobilen på laddning för jag hade inte den på laddning i natt. Så jag bara 20%. Och jag tänkte ju att jag eventuellt ska filma lite på gymmet ju. Och då filmar jag med mobilen så jag behöver ha batteri. Vad trött att säga grej. Jag tänkte jag ska spela lite Stardew Valley nu när jag väntar på att kockan ska bli färdig. Okej, jag har vaknat för dagen. Så här ser det ut utanför. Jag har inte så här lagt ner så mycket tid på att göra det fint direkt. Men jag har så här massa kistor här och där. Här har jag min så här lilla odlingsplats. Just nu har jag typ inga grödor för att det är dag 28 och imorgon blir det sommar och då dör allting. Sen här har jag mina höns. Vi kan gå in. Flytta på dig hönsjävel. Jag hatar när de står här för de kan rymma. Ska jag bara ge dem lite kärlek sådär. Stängde jag den nu? Och här är inne i deras lilla hus. Jag tar deras ägg. För jag ska göra majonnäs. Behöver bara ge dem lite mat. Så de får lite hö här. Ska vi gå ut så ska ni få se min ko. Han bor här inne. Eller hon. Här. Hej hej, samma ton.
Hon kan också få lite mat. Sådär. Så det är djuren. Jag har en katt också. Jag vet inte var den är. Den ligger här. Här ligger den. Vi kan ge katten lite dricka. Sådär. Sen här har jag en sån här liten förvaringsgrej där höet hamnar. Här har jag mina ugnar till att göra så här metaller. Den gör kol av ved. Arbetsbänk. Här gör jag majonnäs. Här kan man pickla grejer. Sen här inne i denna grottan har jag mina svampar. Som jag skördar varje dag. Och sen har jag även en kista här inne. Där jag förvarar alla svamparna. Jag har ganska mycket träd på min gård. För jag har inte orkat hugga ner någonting direkt. Jag tycker faktiskt att det här spelet är skitkul. Jag har spelat jättemycket på bara några korta dagar. Jag skulle rekommendera det om ni tycker typ sånt här är roligt. Det bara kommit hem nu, så jag tänkte att vi skulle smaka tillsammans. Vill du ha kanten eller denna? Kan du? Skål! Ja, va? Ja. Och smaka banankaka. Mm. Det är fan inte fika. Det här, vad är det då? Jag vet inte. Bröd. Nej. Vi ska till... Jag tänkte säga att vi ska till vloggen nu. Nej, vi ska till gymmet nu. Och som jag sa innan, om det inte är så mycket folk så tänkte jag att jag skulle filma hela benrutinen. Jävlar, så ser på stora ben. Ja. Jag har även tagit fram min vinterjacka nu. Den här jättevarma. Det här är min... Ja, det här är min gamla jobbjacka. Men den är så jävla skön. Och den är... väldigt varm, så en skön, alltså det känns typ som det är minusgrader, men det är det inte, men det är svinkallt, då kommer jag fortfarande sandaler, som ni kan se här, men det, jag orkar inte ta på mig vanliga skor. Borta är hunden som har samlat mig. Alltså vårt kontor är så himla mysigt som vi skaffade de här lamporna. Ja, de är skitnice faktiskt. Ja. Big tip. Big om tip. Ni är sugna på nice lampor så finns det på IKEA. Ja. Beställ gärna hemleverans. Postpaket från 49 kronor. Jag har satt den ena fåtöljen här också. Och så har jag gjort så här mysigt med filt och grejer. Så katterna ligger där lite ibland. Men jag tycker om att sitta här. Och så sitter jag och spelar på switchen. Och kan titta på datorn. Jag tänker att jag bara ska fortsätta spela nu på kvällen. Bara ta lugnt, chilla. Sen gå och lägga mig. Jag är faktiskt jättetrött, känner jag. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.